Idag är inte vilken dag som helst. Idag är jag ute och provkör en elmotorcykel. I morse stack jag iväg till Cake, ett svenskt företag som huserar i Hammarby sjöstad i Stockholm, i alla fall där jag hittade dem. Och jag har fått låna en Cake Kalk som är en crossliknande fast helt eldriven. Oj! Låt oss titta lite närmare på den. Jag har haft motorcykelkörkort i många år och kört vanliga gathojar hela tiden kan man väl säga. Så att cross är nytt för mig och el är nytt i motorcykelform, men jag har ju kört elbil förut såklart. Jag har klättrat upp på det nu och jag tänkte visa er hur man kommer igång. Det är inte så himla mycket på det här styret om man är van vid att köra vanliga motorcyklar. Det mest uppenbara är att det finns inget kopplingshandtag, saknas ju såna här små oljebehållare och sånt, även om det såklart finns en broms här. Men det är liksom klint och rent. Och så är det en skärm och en knapp här under. Och sen har de ett sånt här dödgrepp, eller vad kallas det för? Ett sånt säkerhetsgrej. Den här magneten måste sitta på för att den ska kunna starta. Och då tar det en liten stund här. Och sen får ägaren till hojen välja en kod och vi har valt en superenkel kod just för den här demon. Och sen är man igång. Man får se hastighet, trippmätare och sen finns det 3 olika körlägen och 3 olika bromslägen. Hojen låter så där hela tiden när den är igång för att påminna dig om att inte röra gashandtaget om du inte har tänkt rulla framåt. För den här kan man inte stå och värva med som en gammal motorcykel, för då händer det saker. Men, och sen är det inte svårare än att man trycker på de här lägena för att byta. Körläge 1 är maxhastighet 45 km, liksom tänkt för inne i stan, kanske bevarar så mycket batteri som möjligt. Bromsläge 1, då rullar den bara, frirullar den när du släpper gasen. Bromsläge 2 kan jämföras lite med en 2-taktares motorbroms. Bromsläge 3 kan jämföras med en 4-taktares motorbroms, kan man väl kanske säga. Och sen kan man välja trippel och odomätare. Ja, men precis, så inga konstigheter. Och här borta kan jag sätta på hellyse, blinka med hellyset, sätta på blinkers. Och inga konstigheter alls. Det är liksom allt man behöver kunna om den här hojen innan man sticker iväg. Cake grundades 2016 av en man som heter Stefan Ytterborn som kommer från ett sportmärke innan det som heter POC, eller Piece of Cake fick jag lära mig. Så Cake kommer från det tidigare företaget han hade innan och loggan här som ni ser är ju en rund kaka där det saknas en piece. Fyndigt va? I alla fall så har de ju då sen starten nu 3 modeller i typ 19 olika konfigurationer eller någonting och det lär väl dyka upp fler och fler. En majoritet av deras kunder kan jag tänka mig hör till liksom företagssegment av olika slag. Massa hantverkare och folk som ska ta sig runt in i storstäder. Och då är väl kanske just Cake Kalk här mer för oss lite äventyrligare folk som också vill kombinera transporterna till och från jobbet med roligare grejer på fritiden. För att köra den här behövs ett A1-kort, alltså en lätt motorcykel. Och just den här modellen som jag har lånat ska jag säga, för det finns några olika varianter av Cake Kalk. Men just den här varianten, den kan köra alltså någonstans upp till 90 km i timmen. De säger att man kommer kanske 2 mil om man öser på full fart på motorväg typ. Men en blandad stadskörning så kan du räkna med någonstans kring 8-9 mil. Och det är inte så dumt. Det sitter Öhlin-stötdämpare på, både fram och där bak finns det också en. Och hojen i sig väger 62 kilo och så är det 17 kilo batteri. Det här laddas i ett vanligt vägguttag. Det tar 2 timmar, 0-80% tror jag. Så man behöver ha tillgång till ett helt vanligt eluttag för att ladda. Och du får 10 kilowatt eller om vi översätter det så blir det 13,5 hästkrafter. Och det görs ju såklart bäst då i körläge 3 där det är fullt ös medvetslös som gäller.
Okej, nu är det snart dags att lämna tillbaka Cake Kalk igen. Det är svårt att inte fånle när man kör runt på den här grejen. Den är fruktansvärt lättkörd eftersom det är bara gasa och bromsa. Vem som helst kan säkert köra den här hojen och ha kul utan att ha någon som helst tidigare erfarenhet. Man blir hela tiden lite sugen på att bara köra rätt ut i skog och mark och brumma runt. Ett litet varningens tänk på terrängkörningslagen. Man får inte göra det, även om man vill. Jag har testat den i så blandad trafik som jag har haft tid till. Det vill säga 70-vägar och stadstrafik och lite ute på grusvägar. Och det är bara sagolikt roligt alltihopa. Jag har ingen tidigare erfarenhet av crosshojar egentligen. Jag körde någon 50 kubikare när jag var liten. Men ja, nej. Man sitter väldigt upprätt, väldigt ledigt. Det är inga konstigheter att få med sig en ryggsäck eller en kompis om man behöver skjutsa någon någonstans. Väldigt användbar egentligen. Och är man typen som vill ut i naturen då förstår jag verkligen lockelsen med crossformatet. Annars så har ju Cake andra rena pendlar, lite mer klassiska mopedstuket. Det kommer bli lite jobbigt att lämna ifrån mig den här känner jag, men å andra sidan så finns det fler tillfällen att provköra. Vi hoppas ju fortfarande att vi ska lyckas provköra fler av Cakes modeller, men de säljer dem tydligen snabbare än vad de tillverkar dem eller något åt det hållet. Och det är ju kul! Ni kanske minns att jag nämnde att sadeln här är ganska hård och den är liksom rätt bred egentligen mellan benen. Så jag är lite, nu ska jag gå hem och vila rumpan kan vi säga. Hej då!